Ja, men då var rören på övervåningen fixade och sen så var det nog problem nere, va? Ja, precis. Alltså det har ju runnit lite dåligt här och nu, ja. Nu är det totalstopp här alltså. Ja, nej men jag förstår. Jag ska kolla här nere. Det brukar vara något som kan ha fastnat i rören. Det var konstigt. Är det där mina eller? Va? Trosorna. Ja. Ja. Vad tar du dem på övervåningen? Nej, men det är väl ingen idé att försöka så här krångla sig ur det här. Så att, jo, jag såg dem där uppe och så tyckte att de var fräscha. Så då, ja, på den vägen ner kan man säga. Men så kan du ju inte göra. Nej, det kan man ju tycka. Men det, jag står för det till 100%. Jag glömde jackan och verktygen.